jag heter Cecilia Nordenkull och är författare till Karl den XII, kungamord. Boken ger fällande bevis på att Karl den XII blev mördad av sin tyske svåger, Sveriges överbefälhavare Fredrik av Hessen, med stöd av utländska makter. Jag har redan presenterat en sammanfattning av boken i videoklips på svenska och engelska. De är alla listade på webbsidan iconsofeurope.com. Där finns även ett klipp om Karl den XII:s länkar till klassisk musik via Händel och Bach. Men den här gången kommer jag att fokusera på själva mordet. Fredriks långvariga mål var att bli kung av Sverige. År 1718 ville hans bundsförvant, kung Georg den första av Storbritannien, stoppa Karl den XII från att skicka trupper till Skottland. Och hertigen av Orléans, den franske regenten, ville stoppa den spanske kungen, Karl den XII:s partner, från att ta över förmyndarstyret i Frankrike. Officiellt dödades Karl den XII av ett fientligt druvhagelskott i en löpgrav framför Fredriksten fästning i Norge, där han sades ha lyft upp huvudet i den intensa fiende elden på kvällen den 30 november 1718. Men en noggrann läsning av vittnesrapporterna visar att Karl den XII redan var död när han placerades över bröstvärnet i löpgraven. Detta bekräftas även av den framstående professorn Karl Magnus Fürst, som ledde besiktningen av Karl den XII:s lik 1917. Han observerade inofficiellt 1920 att både huvudet och kroppen av kungens balsamerade lik hade skottskador. Han drog slutsatsen att kungen hade skjutits av ett svenskt kanonbatteri. Så, eftersom Karl den XII inte sköts i en löpgrav, var och hur dog han? Karl den XII kunde bara ha stått på den skyddade platsen bakom löpgravarna som kunde nås av ett svenskt kanonbatteri på Åsklarva, 700 meter längre bort på norra sidan av Tistedalsälven. Baserat på de militära grupperingarna av mer än 25 000 trupper, förflyttningarna av kanonbatterierna den dagen och hans tidigare taktik, så stod Karl den XII på den skyddade platsen för att ge startsignalen till en trippelattack på fästningen. Han dödades av en svärm av druvhagelskott avfyrade från Åsklarvabatteriet. Två utländska adjutanter släpade sedan hans lik till en löpgrav och förklarade honom skjuten där. Detta var ett överlagt mord organiserat av Fredrik av Hessen själv. Här är fem element av de fällande bevisen. 1. Fredriks motiv att eliminera Karl den XII blev akut i oktober 1718. Efter att ha spritt rykten att Karl den XII stupat under en farlig ritt i Norge hade hans hustru Ulrika Eleonora, Karl den XII:s syster, proklamerat sig själv till drottning runt den 17 oktober. Ovetande om sin systers proklamation återvände Karl den XII dock levande till Strömstad, där han mötte Fredrik den 23 oktober. Insatserna stod nu på sin höjdpunkt. 2. Fredrik övertygade Karl den XII
att hans majestäts liv var i fara och övertalade honom att ersätta sina adjutanter och livvakt med utländska officerare lojala mot Fredrik själv och hertigen av Orléans. En fransk ambassadör besökte Fredrik i november. Komplotten beskrivs i ett dokument med 12 punkter som Fredrik noterat inför sitt möte med Karl XII. De handskrivna anteckningarna finns idag på Riksarkivet. Här är en kopia av den första sidan. Tre. Vittnesrapporterna avslöjar att de utländska officerarna, inklusive en tysk livvakt, en tysk överste, en fransk ingenjör och en fransk adjutant, hade fått exakta förhandsorder om hur det skulle gå tillväga efter att Karl XII skjutits av Åskleiva-batteriet. Det vill säga, bära Karl XII:s lik till en löpgrav, förklara honom skjuten där, täcka upp hans kropp med två kappor, transportera honom till ett batteri i en enkel officerares namn och hålla hans död hemlig. Endast Fredrik hade befogenhet att utfärda dessa instruktioner till Karl XII:s nya adjutanter och livvakt. 4. Som huvudvittnen till händelseförloppet avslöjade de utländska officerarna oavsiktligt i sina rapporter sitt deltagande i mordet. Till exempel, Sikre sa: kanonbatteriet var riktat mot den vinkel där han stod. Kalbax sa: vid det fjärde kanonskottet hörde jag slaget på hans majestäts huvud. Maigret sa: skådespelet är slut, låt oss gå och supera. 5. Dagen efter manipulerade Fredrik krigsrådet, som huvudsakligen bestod av tyska officerare. Protokollet rapporterade inte när, var eller hur Karl XII dödades. Hans död nämndes bara i förbigående som en olycklig och högst beklaglig händelse. Sammanfattningsvis, Sveriges överbefälhavare Fredrik av Hessen organiserade mordet på Karl XII med hjälp av utländska bundsförvanter och deras utländska hantlangare. Det var inte en konspiration av svenska officerare, ej heller ett misstag av ett svenskt kanonbatteri, ej heller ett norskt ströskott. Det var ett överlagt mord anstiftat av en tysk prins som blev kung av Sverige, Fredrik den första. Tack!